Att grilla lax på grillen, det är ju verkligen supergott. Om man dessutom lindar in laxen i bacon, då blir det ännu bättre. Nu ska jag ta och grilla lax som är baconlindad, och till det så ska det vara en nektarinsalsa och så rostad potatis med rosmarin. Så jag tar och börjar med laxen. Först lite peppar och lite salt, inte för mycket. Det blir också salt av baconet. Och så tar jag och lindar in laxen i bacon. Och det här baconet, det kommer bli härligt krispigt på laxen sen när det är på grillen. Grilla laxen mycket på ena sidan innan du vänder den, så den får riktig yta, så blir den så här extra krispig och god. Och medan laxen ligger där och grillar lite, så ska jag ta och fixa ihop den här nektarinsalsan. Det ska vara gurka, nektariner, lite hackad rucola för det får så här fin pepprig smak av det. Finhackad gul lök. Och så nu olivolja, och det ska jag bara ringla över. Och så några stängt tabasco. Och hur mycket tabasco du vill ha, det får du själv känna efter. Det är bara att smaka av. Mycket tabasco, en het salsa. Honung. Och det är ju samma sak här. Tar du mer honung så blir det en sötare salsa. Så smaka av. Lite peppar. Och salt. Bara rör runt lite. Det ska vara lite vinäger också. Jag ska också kolla hur det går för fisken. Oj, oj, oj. Här brinner det. Och nu medan laxen den grillar vidare, så ska jag ta och röra ihop såsen. Och i den så ska det vara lite crème fraîche. Det ska vara lite röd finhackad chili. Ingefära. Och lite sweet chili. Lite peppar. Och salt. Och nu är det bara att röra runt. Och nu var såsen klar. Till den här laxen så ska jag ju ta och ha lite potatis också. Om du vill så skulle du kunna rosta potatisen in i ugnen med rosmarin och salt och peppar och lite olja. Men jag tänkte att jag ska ta och grilla den på grillen. Då har jag alltså förkokat potatisen där inne, och nu ska den bara penslas med olja. Och sen grillas så den får lite fin färg, för den är i princip klar. Så jag penslar med olja. Lite flingsalt. Och så rosmarin på det där. Och nu är det bara grillan på grillen tillsammans med laxen. Nu ser baconet på laxen så här härligt krispigt ut. Så det är dags att lyfta av den. Och så några potatisbitar. Och så en klick god sås på det här. Så här är jag nu. Baconlindad lax som är alldeles krispig och fin. Till det är nektarinsalsa, lite söt och lite stark. Grillad rosmarinpotatis. Och så den här krämiga crème fraîche-såsen. Oh, nu är det verkligen dags att äta.
Mm. Otroligt gott. Den krispiga baconsmaken. Och den söta, starka salsan. Och den krämiga såsen. Mm. Supergott.